Vi har säkert någonting vi kan trolla ihop till någon narkos också. Men... This is the real life of a company called Jarud's Classic Cars. Located in the middle of Sweden from the county of Dala-Hästar. A group of people with passion for cars where details is everything. This is where the dreams come true. This is where they will build your dream. Så där då, nu har vi äntligen landat i Säter igen. En stor turnébuss till Jönköping, kolla lite Elmia. Mycket inspiration där. Så vi hoppar väl rakt in i det. Så här såg våran resa ut på Elmia. Man gillar ju fula bussar. Det här är helt skitcoolt. Vi har ju för fan inte råd med hydraulkopplingarna ens på här. Ja, nej men som sagt, vi håller på för fullt och väger in hytten nu kontra flaket. För flaket har jag vägt in, så den är nollad. Den är så jäkla bra. Mycket bättre än original. Så nu är den som sagt lite sånt här som man är lite ovissen om. Alltså att den här kanten är ju så pass rak och fin mot flaket, men då ser man när man bockar sig ner här så ser man att sparklådan och flaket är ju så här. Vi vill ju uppnå en högre nivå än original. Nu var det som sa att jag uttalar square body lite fel, men jag säger square body för att de vet inte. Men han stavade ju fel på square body ändå. Gjorde han? Ja. Oj, vad skönt. Då är det inte mitt jävla tal som jag... Ja, det är ju skitsfel det också, men han kan inte heller stava mellan. Nej, men som sagt, vi ska ju försöka uppnå en högre nivå än en sån här bil kom ut ur fabriken. En original. Så vi har ju tajtat till det här avståndet, så att vi har ju skjutit fram flaken närmare hytten nu, och sen ska vi såna här grejer, det är ju original. Alltså de hade ingen högre nivå, det är ju en arbetsbil där, och den ska ju vi liksom toucha till nu och försöka få till så att sånt här som... Ja, nu är det ju gummikuddar som felar här som ska... Så att man justerar till så att det är liksom snyggt och riktigt överallt. Springor ska vara bra. Så att den här sparklådan, den tror jag vi tar bort, och liksom sen så försöker vi få till så att det är samma springa här som framkant. Så nu är det liksom att nu är jag överens om springan här. Nu ska jag sätta dit framskärmen, och den utger ju liksom höjden på den här kylavaskeringen som är. Så framskärmen och hela den här kylpartiet, den har vi liksom inga fäster åt den. Det har jag bara beställt ifrån Proforger. Utskurna fästen. Så det ska monteras dit nu, men då vet jag inte riktigt vilken höjd det ska vara. Först när de här dörrarna kom på plats nu. Nu vet jag verkligen att det enda jag har förhållande mig till, det är liksom att springan ska vara bra där. Så får fronten liksom hamna där den hamnar här fram. Och sen bara bränner vi fast fronten här nu. På med huven. Backa ut. Men som sagt. Nu sparkar vi igång den här jäkla veckan. Så nu, håll i er, nu kör vi. Inre tröskellåda kan vi väl kalla det. Vi har ju haft den här suttit på och fått det godkänt av kunderna. Den designen som är lite av en original tröskel på en PV. Så nu har vi gjort en liten kant där och svetsat fast det här i Cadillacens original tröskelkant, eller det är golvet på Cadillacen som det här är fastsvetsat i. Så då ska vi göra lite hål här i den här plugg, svetsa den upp likadant så här underifrån, och sen helsvetsa den hela vägen där. Förlänga ner den här och vika in den så att det blir liksom en framträdande väck där som linjerar med dörren. Skärmen skruvad inifrån där. Sen blir det väl tvärtom. Här kommer ju framskärmen, så då blir det ju skruvat inifrån skärmen och in på den. Så får vi väl se vad det blir lite här. Men det här är ju innanför skärmen sen, så det lär vi locka igen och göra lite snyggt där. Så rulla en till sån där, och sen börjar jag svetsa fast den då.
Så det står väl på tur. Så vi har ju bara gjort en sån här. Eller det var väl Steven och Jimmy som har gjort den. Så nu ska jag väl försöka göra en till sån här då. Innan jag svetsar dit den. Så vi kan ha och malla lite efter det. Ja. Okej. Bra om du får flyga av. Ja. Kan bli trubbel. Det var väl nästan bra. Eller? Ja, jävlar. Nu jävlar. Man inte svära alltså. Inte i kyrkan. Nej, detta är kyrkan. Berätta. Du kallas för präst. Ja. Jag är kyrkovaktmästare och ja, jag är lite allt möjligt. Delar ut nattvarden. Och nattboxen är... Det är våra tempel. Ser lite ut som en kyrka här inne. Ja, precis. Ja, vad sysslar jag med då? Ja, vad heter det? Det var ju en herre här i helgen. I lördags. Vad fan gör du? What does the fuck? What does the fuck? Här är Mutte, vi viker ner. Vi fick jobba ner. Ja. Han flög in här. Ja, vi hade ju snackat med han på Elmia. Så var det lite småskador på den här lastbilen. Så vi målade för ett tag sedan. Ja, det var lite skador på bakväggen här uppe i hörnorna. Vad jag förstår det är containerna som slår i när de kör upp containerna. Målarna plåtar som sitter mellan vad heter det? Bakskärmarna. Ja. Ja, jag ska lägga lite grund på dem och sen färg och bättra till det där. Det blir lite grann med airbrushen på den där också. Så är det.
här hörnorna som ska målas i. Jag är maskerat längs med de här linjerna som går här. Det var pysa på lite svart här nu. Även där. Det här är lite grann jag ska lägga in med airbrush. Sen bara river jag av allting och så lägger jag klarlack på det. Är det någonting du kan visa där ute eller? Rattstången är helt. Ja, rattstången, stolsunderredet och rutan är här. Kan det vara titta? Nej, men, Undrar vad han gör då? Om han kanske ger sig. det blir så jävla svårt för dig att titta. Ja, det blir fan skitroligt. Ja. Det är så lurat för det blir tyst. Exakt, ja. Nej, men vi passar på. Vi passar på. Men jag gjorde lite rattstångsmodifiering förra veckan. Så. Oh, yes. Nej, och då... vi har ju utgått ifrån Cadillacens rattstång. Och så har vi ju flyttat bak allting. Så därför var det en förlängning av rattstången. Så jag har bara tagit en solid axel och så svarvat ur en jätte-V-fog och förlängt på den. Så det är i alla fall inte där den kommer att gå sönder. Det kan jag sätta mina... Sätta... Riksdagarna på. Exakt. Frukostmackan kan jag sätta på det. Nej, och då... Det var så här. Jag skulle göra klart ratten. Tänkte jag. Men innan jag tänkte att jag skulle göra klart ratten så ville jag ha rattstången på plats. Men det jag kom till då var att jag inte riktigt visste var rattstången skulle vara någonstans. Så då var det stolen. Och stolen har vi haft i lyft och provkört. Och det kändes jättebra. Men den var fullt justerad. Fullt bak och fullt ner. Så för att kunna bli klar med den här jävla bankskallen. För att kunna göra klart ratten, ja, helt enkelt.
Så, det jag skulle säga, det var att jag skannade av golvet här. Här har du... Jag skannade av golvet. Kolla här. 2 fästen och 1 litet. Och sen åker den. Så jag skannade av golvet. Och så har jag flyttat bak det och flyttat in det. Så nu lägger man den här på plats här. Åh jävlar. Tjing tjing. Det där är ju det roliga med att rita i datorn. Ja. Så det där är 3 mm stål, kom bockad och klar, passas som tjohejsan. Och sen är det liksom urtag för allt i golvet här nu. Så den här bränner vi fast här. Då har jag flyttat bak stolsunderredet 150 mm och in 35 mm. Så kommer närmare, stolarna kommer närmare varann. Så nu kan jag lyfta i stolen, hitta på var jag ska sitta någonstans igen. Därefter sätta rattstången och göra infästningar till den. Och därefter göra klart ratten. Är du med? Jag tror det. Bra. Nej, så det här varit väl roligt tycker jag. Enkelt. Superstabilt. Så det är ju färdiga liksom. Man skjuter ju i stolen som ett par gafflar så här. Och Sen har det en styrpinne här. Och sen här är det för svetsmutter. Så ska det ge en M10 svetsmutter där. Så det här kan man också boxera i. Sen blir det det kommer att ske en liten modifiering här i ytterkant. För att dörren som vi har, den hänger längre ut nu än den ska vara. Det där har ni säkert pratat om någon annan gång. Men dörren hänger längre ut nu än vad den ska vara. Så det kommer att gå lite längre in. Så det kommer att få knixa till någon liten knix här. Men det gjorde jag ju också förra veckan. Då gjorde jag en låtsasruta. Och tog hem lite elektriska superslimmade rutmekanismer. Elektrisk rut. Elruta. så får det bli. Så får det bli. Dörren är ju förlängd. Så vi beställde hem... Jag undrar vad den här heter då. Filtlist, urlist. Han har kåporna på sig så han vill inte vara med i konversationen riktigt. Men sån här list. Och då är det så här att jag ritade upp en ruta i dörren. Och se så att den fick plats så att den gick fritt och allting. Och sen har jag skurit ut en 4 mm aluminiumbit. Som vi kan ha som byggruta nu innan vi skär ut glas. Så en sån här har Jimmy fått. Och då passar ju den här på här nu. För det här är samma tjocklek som glasrutan kommer att få. Så nu kan han liksom bygga klart hela de här guideskenorna och sätta dit filtlist och allting och få allting att lira innan vi plockar in en glasruta. Det är lite smidigt när vi håller på och kapar och svetsar och grejer hela tiden. Kommer du någon vart eller? Du ja. Jag är på väg ut ur rondellen här i Söder. Har du fått fast? Vad har hänt med sugglan? Hur man grejar lite? Nej, de har dragit i den lite. Så nu ska vi... Alltså det är ju minst lika mycket jobb att försöka rikta den där krokiga, utvridna stötfångaren som att göra en ny. Så nu skannar jag av det här lite fort och så ritar en jätteenkel bockad. Bränner med ett par sömmar, på med svart färg, bonkar dit han. Enkelt. Får vi säkert göra en kalibrering. Tror du inte? Det tror jag. Det är lite fjantigt det här tycker jag. Även om det är fullständigt
fullständigt jävla nödvändigt så är det lite fjantigt. Ja, alltså det är ju... Det är klister på de andra. Men jag har både och. De här är ju enkla att ta bort. De är också lätta att glömma kvar. Sen är det jätteviktigt att ingen är och knuffar och buffar på bilen medan man håller på med det här. För då flyttar ju de här på sig och då blir då både jag och datorn gråhårig. Behöver vi liksom inte så mycket data på det här. Nu har vi det vi behöver i det här hörnet. Knatar vi lite bort över hit. Får vi en bra referens. Får man också se att det är bulet här. Ta bort lite nonsens här inne också. Eller hur? Kör på. Det här behöver vi inte ha. Processing. Stefan Järröd. Det var helt sjukt det. Att han kommer. Han är också ledig så att... Har det här ändå? Ja, det är lite så. Semester på Järröds. Ledig på Järröds. Lov på Järröds. Födelsedagskalas. Födelsedagskalas på Järröds. Yes. Är det något man inte kan göra här? Ja, det är ju alltså, vi får ju avvika ibland när vi behöver åka på sjukhus. Ja, just det. Nu har jag sytt i folk förr. Det är inte det jag säger. Skure och reparera. Ja, vad är det? Släppvärnen är ju en ambulans från början. Ja, precis. Vi har säkert någonting vi kan trolla ihop till någon narkos också. Men afterski-glasögon är det. Och sen om man hade varit duktig på sån här smalhjulscykel. Någon snabb cykel. Då kan man också ha sån här. Sportcykel. Smalhjulscykel. Stadscykel. Nej, inte kärringhorn då. Jag menar en sån där med älghorn fram. Ja. Bockhorn. Ja, bockhorn. Inte älghorn. Strulet att cykla med. Ha, nu är det nära. Jävligt nära. Nej. Something went wrong. Börja om. Software error code. Fy fan, nu kommer den här krosch. Men du. Vi har ju kommit till 40 000 prenumeranter på YouTube. Nej. Jo, och vi är så glada. Men jag undrar, har du någon hälsning som du skulle vilja liksom skicka till våra följare? Säg Ja, någonting. man kan inte mer än tacka alla. Måste man göra ju. Ja. För det är ju ni som gör att vi är där vi är. Alltså det var väl ett jävla liv! Allt så är det ju verkligen ett stort tack vi vill rikta till alla som orkar följa oss varje vecka. Riktigt skoj! Ja. Vad sa du? 40 000. Jag vill i alla fall börja med att verkligen rikta ett stort tack till alla ni som följer oss. Alltså 40 000 prenumeranter. Jag har ju faktiskt lärt mig att säga det under de här 6 åren också. Ganska nöjd. Men helt magiskt. Jag förstår faktiskt egentligen inte hur ni orkar med oss. För att personligen så tycker jag att det kan bli lite mycket ibland. Men alltså all heder. Jag är så tacksam. Jag tänkte säga i alla fall att jag är tacksam för att jag får ett jobb. Det är ju tack vare er. Och sen alltid lika kul att läsa era kommentarer. Okej, en kvar att fråga nu då. Max? 40 000 prenumeranter. Ja. Vad vill du säga till våra följare som är så snälla och följer oss? Vad jag vill säga? Ja? Jag är mer förvånad än tacksam. Ja, men det är vi allihopa. Alltså det ska vi inte sticka under stolen med. Men vi är lite för ödmjuka kanske. Ödmjuk. Hörrni, vet ni vad? Det här är ju Max favoritdricka. Det har ju inte undgått någon. Och det var ju många som ville att vi skulle fira 40 000 prenumeranter med en liten... Liten tror jag inte var någon en ganska som stor. Och mer jäger. Vi spar på just den här delen. Men det kommer. Eller hur? Ja, det gör det. Ja, det gör det. Då hinner den bli kall också. Full garanti. Men det är gissat.